God morgon och välkomna till en ny video. Det är morgon just nu. Klockan är nästan 9. Vi har precis ätit frukost. Jag är i Branäs och ska åka skidor, vilket är jättetrevligt. Vi ska alldeles strax ta och åka iväg och hämta skidorna. Så ja. Hej pappa. God morgon. Ska vi åka iväg snart och hämta skidor? Det ska vi göra. Vi ska åka direkt till utbildningen och hämta dem som vi redan har bor. Ja, då gör, tror vi gör det. Jajamän. Hanna, vad är det som ska hända? Nu ska vi åka och hämta ut era skidor och pjäxor och testa så att de passar. Exakt. Ja, så det ska vi göra. Vi precis kommit fram till skiduthyrningen och ska gå in och hämta ut skidorna. Så ja. Då har jag precis valt hjälm. Så här blev den. Ja. Nu tar vi åka tillbaka till stugan och ska åka ut och åka skidor. Okej då bloggen, då ska jag ta och gå till backen och åka skidor nu då. Ja, då blir det för mig att sätta på mig skidorna nu då. Men va? Men nej. Later. Peppa, vad är det då som har hänt för mig? Ja, en av dina bindningar var ju helt fel inställd. Det var ju liksom 3 centimeters glapp mellan pjäxan och bindningen. Ja, det är för långt isär. Det menar att vi måste åka tillbaks och till skidutrymningen ju och ska ändra på den. Ja, så nu är vi på väg tillbaka igen. Ja. Okej då, det visade sig att jag hade 2 olika storlekar på pjäxorna. Så vi behöver byta pjäxor nu alltså. Så där då har vi precis bytt pjäxor. Så ja, och nu ska vi ta och åka. Sådär då bloggen, då har jag precis kommit upp till toppen. Vilket är nice. Ja, nu har vi egentligen kommit igång. Hej Anna. Ska vi åka nu? Vad är det som händer? Nu ska jag åka mitt tredje åk och det är ditt första åk, va? Ja. Ja, äntligen har du fått skidorna. Då kör vi. Okej Hanna, då ska vi ta och åka ner nu. Då kommer ni, lycka till. Ja. Hanna, vad är det som händer nu då? Nu ska vi åka lyftar upp och så ska vi träffa de andra. Då gör vi så. Då har vi precis kommit längst upp nu på berget igen. Hej Isak. Vad är det som händer? Vi väntar på Benny för Benny tog fel hjälm. Ja. Han tog Noahs hjälm. Hej Noah. Vad bra. Då får vi slå Benny. Då blir det slagsmål på Benny. Noah, nu är det dags. Slagsmål! Slagsmål mot Benny, wow! Benny, du är tjuv! Men det var inte meningen! Jo, det var visst meningen. Du tog den ifrån Noah. Det var inte meningen. Det var taskigt gjort. Jag ska göra såhär, förlåt! Nu är det som ett råk eller ditt, om du har en bilsgrej i din hjälm och allting. Jag trodde man hade tagit ut den eller någonting, men jag kan göra såhär, förlåt! Benny, då ska vi ta och åka ner. Ja, det ska vi. Då gör vi det. Ja. Okej då, då är det dags för oss att testa en ny backe. Jag åkte den förra gången jag var uppe i Branäs. Men ja, nu ska vi åka den. Benny ska filma. Hej Fabian! Tjenare! Då har vi kommit ner och ska åka upp igen med knapplig. Sådär då vloggen, nu ska jag åka hem och ta lite lunch, så ja.
2000 years later. Okej då, då är vi inne nu igen då och ska ta och äta lite lunch. Så. Later. Okej då vloggen, då ska jag ta och sätta på mig skidorna nu då. Okej, ja. Nu går detta till. Shit. Då har jag precis satt på mig skidorna här då. Okej, Benny. Hallå? Vad är det som händer? Vi ska ta oss ett lyfter upp. Japp, då tar du och kör. Okej då, då är vi här uppe på toppen utav Branäsberget som det då heter. Nu ska vi hänga med min kusin som ska visa vad de åkte på skidskolan. Vem tycker du är den roligaste kusinen att åka med, Fabian? Lia. Lia. Blir du besviken, Benny? Va? Han tyckte att Lia var den roligaste kusinen att åka med. Ja. Jag kommer döra dig. Ja, okej. Okej då, tanken är nu då alltså att vi ska åka en röd backe. Ja. Hur första... känns detta? Lite pirrigt. För det är ganska mörkt ute. Ja, men också att jag är inte jättevan att åka på röda backar. Jag brukar bara åka på blåa. Ja, jag tror du fixar så det bra. Så det blir lite pirrigt, men vi får se hur det går. Sådär, då har vi åkt den röda backen och den var spännande. Den var lite utmanande vilket gjorde så att den var rolig att åka. Det här får helt enkelt vara allt för videon. Om ni tyckte om den, lämna jättegärna en like. Prenumerera också på kanalen. Tryck i ringklockan bredvid prenumerera-knappen. Så syns vi i nästa video. Ha det bra, hej då!